Huset är ett så kallat modulhus. 307 kvadratmeter stort i två våningar som min arkitekt Heidi har ritat unikt utifrån mina önskemål. Nedre plan har en öppen planlösning med kök, tv-rum och stort musikrum. Vi hittar också tvättstuga, grovangtré, gästtoalett, gästrum och ett badrum med hammam. På övervåningen byggs det en hel del till mig. Ett stort master bedroom och det viktigaste av allt, ett 21 kvadratmeter stort dressing room. Min son Theo har förutom ett sovrum, badrum och walk-in closet även ett gamingrum. Och så finns det ytterligare ett gästrum och tvättstuga. Huset har en balkong som löper längs över plan och på nedre plan kommer det byggas en stor terrass. Hur hamnar du här? Lång historia kort. Min dotter hittade ett hus till mig på Hemnet som jag åkte och tittade på. Och jag blev helt kär i det huset och kände att, men gud, det är så här jag vill bo. Och sen så sprang budgivningen iväg. Och det var också här på Lidingö? Det var här på Lidingö. Ja. Och jag bor ju på Lidingö, så jag ville vara här. Och sen var det vissa grejer som jag kände så här, nej, men jag kanske inte skulle vilja sovrummen på nedre botten. Och så började planen komma att jag kanske ska bygga ett eget drömhus. Ja, hur stort är det? Jag tror att det är 307. Och hur många ska ni bo här? Två, eventuellt tre. Du ser. Ja. Ni får gott om, ni har gott om plats. Ja, vi har ju det. Jag tycker det är jättefint när du kommer in här. Mm. Och så det första du ser, det är det stora, pampiga fönstret. Mm. Och där nere är det tänkt att det ska stå en stor flygel. Förstås. Ja, så att jag ska få hit min son. Ja, det är klart. Han ska sitta och spela där. Så där är väl tänkt som bara ett skönt chillrum. Soffa, flygel. Och jag gissar att här kommer att vara ett kök, va? Ja, precis. Ja. Vi älskar ju att laga mat i vår familj. Så jag vill ju att köket skulle bli husets hjärta. Det är ju faktiskt det första man möter när man kommer in. Ja. Här är köket, liksom disco, skåp och allt. Ja, just det. Lite överskåp för porslin och sånt. Precis. Här. Och sen här är en stor köksö, jättestor. Ja. Där även spisen är i, så att man kan stå ut och laga mat. Och jag tror där nere att det ska bli ett himla trevligt rum. Alltså det här är kanske paradrummet. Mm. Det här är ju nästan som ett litet orangeri. Ja. Det är ju västerläge här, så kvällssolen kommer komma in här. Mm. Och sen har jag gjort en sak som jag ångrar mig lite. Ja, du har gjort så kallade fuskspröjs. Ja, av den enkla anledningen att det blir enklare att tvätta fönstren såklart. Mm. Alltså när man gjorde spröjs från början, det gjorde man ju för att det var ett sätt att dela in glasrutorna. För att då kunde man inte göra så här stora glasrutor. Nej. Så det hade ingenting med någon sorts estetik, utan det var ren funktion. Mm. Det gick inte att göra större glasrutor än så här. Nej. Så därför så delar man in det med de här spröjsen. Så har man då tyckt att med åren tyckt att ja, men det med spröjs var ju väldigt fint. Ja. Så det här har ju ingenting att göra med funktion, utan det här är ju bara ren dekoration. Mm. Och för en sån här, i ett arkitekthjärta så kan man tycka, vad fan ska han göra dem sådär för? Men det är inte jag som ska bo här. Vad hade du valt då? Nej, men jag hade gjort ett helt annat hus. Ja, okej. Okay. Då hade du gjort det mer modernt, minimalistiskt. Ja, nej, det är inte säkert, men jag hade gjort ett annat hus. Men det är inte det som är grejen, utan som arkitekt så har kunden alltid rätt. Mm. Och det här är ju ditt hus, det är din dröm, det är inte min. Nej, jag vet. Men jag kanske skulle... Men jag kan ge tips hur du ska förverkliga din dröm på ett ännu bättre sätt. Och här kan jag visa. Här ska tv-rummet vara. Ja. Och här är tänkt då att soffan ska vara. Mm. Där, och då har du tvn där och så blir det lite fåtöljer och grejer. Så. Mm. Och här inne står vi just nu i mitt lilla hammam. Ditt hammam? Ja. Okej. Okay. En liten ångbastu kommer bli där. Du har till och med frostat glasen. Precis. Ja. Alltså egentligen vet jag inte om jag får kalla det för hammam. För hammam, det kanske liksom är hela den här ritualen. Ja, så här är mitt hammam. Ja. Med rosa kakel och... Egentligen så kanske... Jag kanske inte får kalla det för hammam. Men det låter så himla fint. Men jag kommer i alla fall ha rosa stenar och så kommer jag sitta där i min bastu och ha massa ånga. Kommer du in, går du in från tv-rummet då? Ja, i hammammen. Det måste man väl göra. Och sen kan jag ju be Bauer, min kille. Nu är han visserligen tysk, men vill han komma och stå och piska mig på ryggen så har jag ett tyskt ångbastubad. Så döpa om det till något annat än hammam då. Inte vet jag. Det här är en perfekt vinkel. Här, titta här. Då har du faktiskt fri sikt till tvn här. Jag har det rätt. Är inte det lite kul? Ja, det ska jag kolla. Det har varit jätteskönt.
Ska vi gå upp och kolla där uppe? Ja. Då kommer vi upp här i övervåningen. Och här... Våning två. Här kommer det vara såna här industri... Ja, såna här glaspartier. Glaspartier, ja. In till det här rummet. Och vad händer där? TV-rum gissar jag. Ja, jag tänker min son, 15 år, älskar att ha kompisar hemma, ja. Sitta och gamea. Ja, just det, så vill jag ha lite ljudisolering för att det inte ska ljud ner. Precis. Okej, och nu kommer vi in då i... Nu är det husets... the suite. Ja. Mitt dressingroom. Okej, okay, ja. Jag tyckte du sa att du hade problem med förvaring. Eller? Det här är lite förvaring om du frågar mig. Men gud, det här är ju faktiskt stort. Det är jättestort. Men du vet, det här rummet ska bli som alla tjejers dröm. Ja. Kanske mitt... rosa, eller? Ja. Absolut. Mitt dröm dressingroom. Det som har hänt också på vägen är att det är härligt att bo i ett stort hus, men det är tydligen 50 kvadratmeter för stort för berget egentligen. Nu är det slut. Ja? Och det har tyvärr gett mig konsekvenser. Att dels var jag tvungen att bygga ännu större stödmurar, vilket är väldigt, väldigt dyrt. Som jag hade kunnat slippa om det hade varit 50 kvadratmeter mindre. Det gör också att jag har ätit upp allt bygglov, vilket gör att jag får inte bygga ett garage. Och sen kommer ju en till mur, så nu ser det ganska naket ut. Ja. Men det kommer ju komma en till mur här. Ja. Alltså, man vet ju inte innan vad en stödmur kostar. Man vet inte vad det kostar att spränga. Man vet inte vad det kostar att forsla sten. Alltså, ja, det har ju blivit betydligt dyrare än vad jag hade tänkt mig. Det här är det som har kostat Pernilla väldigt mycket pengar. En av alla de här stödmurarna som hon har varit tvungen att göra för att få plats med sitt hus på den här branta tomten. Ska jag försöka förklara lite enkelt här. Det här är hennes tomt. Den lutar så här mycket. Det är 6 meters nivåskillnad. Hon har köpt ett hus som ska få plats på den här. Alltså så måste man göra någonting åt det där. Alltså får vi göra en stödmur sådär. Och de här stödmurarna har ju blivit säkert många fler än vad hon hade tänkt sig från början. Men de är helt nödvändiga för den här typen av hus. Man kan egentligen säga så här, att bygga ett hus som egentligen är gjort för en platt tomt på en brant tomt. Kanske inte riktigt det val jag har gjort. Ingenting skulle jag säga har varit enkelt med det här husbygget. Och just nu känns det som att jag har tappat kontrollen helt. Både vad det gäller tidsplaneringen och alla kostnader. Tyckte ni om Villa Wahlgren så klicka här så kommer ni direkt till nästa avsnitt.